Hej allesammans och välkomna till ytterligare en adventskalenderöppning och antagligen den mest hypade på hela den här säsongen. Det är nämligen Kajas adventskalender. Oj, locket har öppnats här. Jag har bara tagit ut den i kartongen, den kom alltså i den här magiska kartongen. Och den här kalendern släpptes igår och den är redan slutsåld. Jag såg en artikel om att de har sålt enheter för 36 miljoner. Förstår ni hur sjukt det är? Jag har inte öppnat den lilla necessären än, men den är i perfekt storlek. Jag älskar den här, vad ska man säga, necessären som den kommer i. I'm very excited. Låt oss slänga iväg det där. Om du inte vet vem jag är, jag heter Margareta. Året runt så gör jag skönhetscontent här på min YouTube-kanal. Och så här år så öppnar jag massor av adventskalendrar. Och givetvis så ska vi öppna Kajas adventskalender. Ingen utav oss vet innehållet i Kajas adventskalender. Och jag hoppas att ni är taggade på att ta reda på det för mig. Jag har köpt en sån här även till er. Så om du vill ha chansen att vinna den här så kika in Instagram-länken här redan. För det enda du behöver göra är att följa med på Instagram och här på YouTube. Ingenting jobbigare än så. Så kika in den länken för att få chansen att vinna den här. Nu öppnar vi Kajas adventskalender 2021. Och den är så gullig. Jag har gjort massor utav videor med Kajas produkter på min YouTube-kanal tidigare. Det finns en spellista om ni vill se vad jag tycker annars. Jag tycker det är ganska högt och lågt. En del saker är fantastiska, en del saker passar inte riktigt min smak. Men generellt så tycker jag att produkterna är bra liksom. Det passar bara inte alltid mig och min stil, vad jag gillar. Som ni ser så kan jag gilla ganska mycket makeup, men också ganska neutralt, beroende verkligen på vilket humör jag är på. Men nu tycker jag att vi hoppar in i dagens video. Jag antar att de har, där är 20, oj oj oj, oj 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 oj, jag antar att de är numrerade på dem allihopa, 1 och 2, här är 1. Låt oss då börja med lucka nummer 1 i Kajas adventskalender, och som sagt, ni kan vinna hela det här innehållet om ni tävlar nedanför. Så låt oss börja med lucka nummer 1. I lucka nummer 1 så har vi, oh, gud vad gulligt, i deras limited edition förpackning så har vi fått deras mini Bibs Boom Boom Lashes. Och det här är alltså en mindre storlek på mascara, och jag har nog testat allting från Kaja över det här laget förutom alla mascarorna. Jag har testat den vattenfasta som jag tycker är okej, den är verkligen vattenfast men ingenting boom. Men den här ska tydligen vara väldigt populär. Spännande, det ska bli jättekul. Kul att de har gjort limited edition förpackningar. Det blir ju väldigt ljuvligt. Lucka nummer 2. Det här är någon typ av pensel tror jag. Låt oss öppna den och titta. Idag är det inget fass. Vill ni se mig fjanta runt om andra kalendrar så har jag öppnat nästan 80 på kanalen. Undrar om inte det här är nummer 80 den här säsongen. Oh, vi har fått en pensel. Det är deras E20. Eller är det E? Ja, E. Den ser nice ut. Jag har många utav Kajas penslar, inte riktigt alla. Men det här tror jag också är limited edition färg. Det är i alla fall en stor fluffig pensel som jag är övertygad om funkar jättebra till crease. Om ni vill se en video, typ imorgon eller någon gång i helgen där jag testar alla de här grejerna, så let me know, då kan jag göra ett fullt face med Kaja med fokus på de sakerna som är här i och komplettera med allt annat. Jag har ju alla deras foundations och sånt. Så vill ni ha det så säger ni bara till. Så vi har en pensel och en mascara i de första. I lucka nummer 3 så är det också någonting långt och smalt. Vi ska se här. Den här kalendern kostar 1795 kronor. Ha! Så mycket pengar. Oh! Så mycket pengar. Och den är ju slutsåld som sagt. Så att ni har verkligen chansen att vinna en här. Det här är Eye Brightener ifrån Kaja. Och det är helt enkelt deras i vattenlinjen. Den här har jag faktiskt inte heller. Just för att inte, nu har jag det idag bara för det. Jag har en vit kajal på i ögonen idag. Men vanligtvis är det ingenting som jag använder på mig själv jätteofta. Men jättekul. Den här är i full size också skulle jag säga. I den här limited edition förpackningen. Är det dags för nummer 4? De ligger i alla fall hyfsat i bra ordning. I lucka nummer 4 så har vi ett hårband. Den här var väl ändå gullig. Det är ett rött, ganska standard sånt här ni vet. Och ja, det är väl kul. Alltså, i sån här kalender så måste det vara lite utfyllnad om ni förstår. För att annars så blir det liksom, alltså oavsett om det är en dyr kalender så är det väldigt sällan att en sån här dyr kalender är bara typ saker som man verkligen behöver. Alltså man måste fylla ut lite med något, och ett hårband är jättegulligt, och det här var ju fint. Rött. I like that. Saker som jag inte gillar i kalendrarna, så jag hoppas inte det är någon här i. Speciellt inte när, som sagt, när den är så här dyr. Det är ju nagelfilar, pincetter. Pincetter kanske är det, för det har de släppt den ganska nyligen. Men nagelfilar, pincetter, stickers, allt sånt där liksom. Låt oss se, där är 15, 13. De låg i ganska bra ordning här i början. Var vi på nummer 5? Det var vi.
Här är också en pensel tror jag, men den här ser ganska kort ut. Åh, det tycker inte jag om i kalender heller. Korta penslar, alltså när de har tagit originalpenseln men gjort dem kortare som typ travel brushes. Men, ja, det här är typ en sån. Jag hatar inte det, men jag älskar inte det heller. Det här är deras F18 som känns perfekt och den är inte jätte kort. Jag har den här faktiskt, jag tror att jag använder den här idag. Jag undrar om inte jag slängde den på marken här innan. Om ni har följt mig tidigare så tappar jag alltid saker. Jag tror att jag använde den här tidigare idag när jag sminkade mig. Jag känner igen formen. Perfekt till rouge, bronzer och så. Älskar inte det korta skaftet. Men jag kan definitivt leva med det. It's fine. Jag tycker Kajas penslar för övrigt är bra kvalitet. Men det är ingenting superunikt med dem. Det finns några former som jag tycker jättemycket om. Och det finns några former som jag tycker är ganska meh, om man tänker. Med det sagt, alltså jag gillar generellt Kajas grejer. Jag gör verkligen det. Jag tycker att de har mycket bra saker, men allt är liksom inte fantastiskt, som sagt. Och det är väldigt sällan några märken. Till och med mina ultimata favoritmärken som Anastasia Beverly Hills eller Smashbox eller jag vet inte vad mer, du vet, som sticker ut sådär. Alla grejer är fortfarande inte perfekta eller jättebra. Så jag förväntar mig inte det heller. I lucka nummer 6 så är det i alla fall deras La Nuit. Så säger man inte, men det här med uttal är inte heller min grej. Min grej är onekligen att tappa saker och inte kunna uttala saker. Men det är i alla fall deras handkräm. Ska vi lukta? Mm. Den luktar jättegott. Jag har sett att de har den här på hemsidan. Alltså doften. Men jag har inte testat den. Kul! Den ska vi absolut gå igenom. Nu ska vi se här om vi kan hitta någonting som jag inte gillar personligen så här på rak arm. Här är 8 och 7. Det är att de är lite genomskinliga påsarna. Så jag kan gissa lite som vet ganska mycket om Kajas sortiment vad det är i påsarna. Och det tycker inte jag om. De hade kunnat liksom vara lite mindre ihåliga. Det här är en liten läpparna. Då hade jag blivit glad. Det här är i alla fall Bianca Lip Liner. Jag har inte Bianca, jag har några som jag faktiskt brukar använda ganska mycket. De här två är de jag brukar använda mest. Min hund började skälla på brevbäraren så jag var tvungen att pausa en sekund. Men jag har två stycken lip liners och det är Mojave och Sonoran här. Jag har några andra med, men det här är några av mina favoriter. Och Mojave är min andra faktiskt, så den tycker jag jättemycket om. Och jag har inte testat den här förrän som heter Bianca. Och den tror jag är väldigt, väldigt populär om inte jag missminner mig. Jag gillar en annan som jag också har tagit slut på. Jag kanske har så här mycket kvar ungefär. Den ligger i min handväska nu för jag hade den bara i förrgår. Det är Lovisa, den tycker jag är jättefin. Så kul att få testa en färg som inte jag har testat tidigare. Bianca kanske också är en av deras bästsäljare, I don't know. Kanske därför som den är här i liksom. Dags för nummer 8, det är någonting mjukt. Det är sån här wipes tror jag, typ som återvinningsbara. Ja, åh, vad gulliga. Oj, nu slängde jag det här med att tappa saker hörni. Det är alltså två stycken såna här som man kan blöta och ta bort smink med. Och jag älskar de här. Dock kan jag säga på rak arm att jag tycker att de här är lite små. Jag gillar de som är lite större. Mina favoriter är ifrån gud, nu tappar jag namnet. Men jag har länkat dem så många gånger på min Instagram. De är i alla fall nästan dubbelt så stora. Nej, inte riktigt kanske, men jo. De är nu typ så här breda. De är i alla fall helt fantastiska. Om någon skriver en kommentar här nere så ska jag säga vilka det är, men gud det står helt stilla nu, de är också rosa. Jag vill bara, jag tänker bara let's face it, för det är distributören eller PR-byrån som jag brukar kontakt med som har dem, men det spelar ingen roll. Superkul med såna här, det här är faktiskt en typ av utfyllnad som jag tror jättemånga skulle vilja ha. Man kan också använda dem för, inte bara att ta bort makeup med, utan typ lägga sin toner och så och svepa med. Superkul utfyllnad faktiskt. Det måste jag säga. Var det där 8? Ja. Då är det dags för nummer 9, den ligger i alla fall ganska bra här i. Jag är så glad att den här necessären inte var större än vad den var. Den såg så satans stor ut på internet. Jag har en penna här, det är Pencil Eyeliner och det är den bruna, ja den är brun. Det är alltså deras bruna eyeliner. Och återigen, jag har inte testat de här då, inte den vita eller beige, inte den här, inte den svarta. Så det får vi definitivt göra. Vad tycker ni om de här, har ni som har testat dem? What do you think? Vi fortsätter direkt med 10. Nu blev min hund, nu leker han med en boll. Han blev alldeles till sig när brevbäraren kom. I lucka nummer 10 så har vi en till pensel. Det här är min favorit ifrån ögonpenslarna. Det här är E21. Och den är ganska tapered, alltså att den är bred och sen smalnar den av lite grann. Det betyder att den är tapered. Om ni undrar vad det är som låter så är det min hund nu som leker med sin lilla boll. Perfekt att sota saker i ytterkant. Nu har inte jag så mycket sotat där, jag har bara gjort den här grafiska grejen. Men för att sota ytterkant, saker i globskuggan etc. Superkul. Och den här verkar vara i fullstorlek. Jag stör mig lite på att den här var så kort.
De andra verkar de i alla fall ha gjort i full storlek och det gillar jag. Om ni undrar vad jag håller på med den här så vill jag, brukar inte ha min lugg uppsatt eller utsläppt och den irriterar mig. Var det där 10 eller? Det här är 12, då är det något emellan då. 13 har vi där sen, 12, 13, 24 har vi där. Låt oss leta i den här hörni. 14, den ska vi också ha. 11, var det 11? Ja, här är någonting som inte, nej, jag trodde att det var en helt ny produkt. Sa de inte att det skulle vara några helt nya produkt? Det här är i alla fall samma som handkrämen. La Nuit, deras shower gel. Ganska schysst storlek. Luktar inte så jättemycket, luktar fräscht och gott men inte superstarkt. Det tror jag är någonting positivt. Jag hade hoppats att, alltså jag tycker att det var känns som att Bianca har hintat lite om hudvård. Så jag hade hoppats att det skulle vara någonting sånt i. But perhaps that's for a later moment. 21, nu ska vi se här. 23, 24, här ligger det något i botten. 16, 13, 15, 14, 12. Jag hittar alla, det var sista, jag rörde alla påsarna innan det. Här har vi en till liten läpppenna då. Det här är Nougat, vad kul, den har jag inte heller. Vilka, vad roligt att det är precis de som jag inte har testat. De här ser väldigt lika ut. Nu la jag mascaran på golvet. Nej okej, Bianca är betydligt mer rosa i tonen än Nougat är. Spännande, de kommer jag 100% att ha kvar. När jag öppnar så mycket adventskalendrar som jag gör så behåller jag givetvis inte allting. Men vill ni ha en testarvideo så testar jag allt det här. Inga konstigheter. Det var bara 12. Då ska jag inte ta 14 än. 13 är en liten voucher tror jag. För någonting. I lucka nummer 13 då så är det. Merry Christmas from you to you. A 20% discount on your next order. Och det är en unik kod på den här. Jag har fått några sådana här tidigare. Jag har faktiskt 2 stycken från andra kalendern här framför mig. Jag är inte negativ med konceptet men jag tycker snarare om att de här finns i en annan grej. Jag som köper väldigt mycket Kaja för att recensera, jag tävlar också ut väldigt mycket Kaja för att ni tycker att det är väldigt roligt, så köper jag en del Kaja, men alla kanske inte gör det, speciellt inte när man har betalat 1795 kronor för en adventskalender med massor av grejer, så kanske man inte vill köpa ännu mer grejer för att få värdet ut, men jag är inte arg på det. Det är bara inte, det är inte min favorit. I lucka nummer 14 så är det en liten pensel igen. Aj aj, jag gillar inte det. Jag är ledsen, det här är en liten platt pensel, F11 som är till för till exempel concealer, lägga dit kontor och sånt. Frågan är, jag har en annan ifrån Kaja som jag brukar använda väldigt mycket, dock som jag var skeptisk till först. Men det är den här. Det är F11 som jag, det jag skulle säga var att jag var skeptisk till den här först, men jag har använt den här jättemycket. Jag brukar också använda den när jag gör till exempel såna här looks. Så att jag har använt den här mycket mycket mer än vad jag trodde. Jag vet att i den initiala recensionen som jag gjorde på den här så var jag negativ då också. Men då blev jag faktiskt ganska glad. Jag tycker inte om den korta, men jag kan ändå leva med det eftersom det är en pensel som jag vet att jag har använt väldigt mycket. Det var ju roligt. Kul att jag hittade den också så jag kunde visa. 15 eller? Yes. 15, det betyder att vi har 9 luckor kvar där. I där har vi body lotion också i La Nuit. Är det deras, är det någon som har koll eller är det deras, vad ska man säga, standard scent eller? Jag har inte testat någonting från det, för det finns en parfym väl i den här. Undrar om jag ska ändå behålla den här. Måste testa, eftersom jag vill recensera allting Kaja. Den är väldigt fräsch, men ändå den var god som body lotion. Spännande, jag återkommer till den ifall ni vill ha en separat video med innehållet i den här. 16 är vi på nu. Det är ytterligare en penna. Det är ju bra i och för sig, för att det betyder att de har, att den här kommer funka till alla hudtoner, att man inte har specifikt valt någonting. Vi har fått den svarta eyelinen. Vi har alltså fått den beige, bruna och svarta. Lite overkill i min mening, men jag förstår samtidigt, för att det finns bara så mycket sminkprodukter som du kan lägga i en kalender för att det ska funka för alla. Läpppennor, ögongrejer, primers och sånt, absolut. Men ja, nej men det är ändå full size, det får de pluspoäng för. Men kanske inte det mest attraktiva, om jag ska vara helt ärlig. 17, där tror jag att vi har någonting, eller vi har någonting mjukt igen. Scrunchy, en liten handduk. Okej, det är ett sånt här sovband. Ni vet. I don't know. Alltså, jag antar att det här är sånt som folk verkligen använder. Kanske.
jag vet inte om jag tycker att det är så kul. Om jag ska vara ärlig. Alltså det här är, det är två lager, det är två läger på människor när man recenserar Kaja-produkter. Det är ena högen som vill att det ska vara dåligt, en andra hög som älskar allting och blir jätteoffended för att inte jag gillar saker, och det tredje kampet som är, du borde inte hata på någonting, vi kanske gillar det. Och jag förstår det, you do you. Jag vet inte om jag tycker att den är så kul. Mycket, mycket mer glad åt de här som jag vet att jag kommer använda. This one, I don't know, I'm just saying. 21, 20, är det på 20 vi är eller? Nej, 19, nej, hej du. Nej, 18 borde vi vara på. 18 är vi på. Här är pinsetten som jag pratade om. Men den här kanske är jättebra, vad vet jag. Jag ska inte vara negativ så. Det är bara någonting som jag generellt, åh, den är jättefin färg i alla fall. Det här är i alla fall, oj, den ser inte vass ut överhuvudtaget. Den är inte vass, men det behöver inte vara någonting negativt. Jag vet bara, som makeupartist själv så föredrar jag en vass pinsett. Men den är röd, den är jättefin. I don't know, we'll see. 19, ni får själva avgöra om ni tycker att det här är en dunderkalender eller inte. I lucka nummer 19 så är det en Vans Vava Volume mascara. Och jag har redan slängt den andra mascaran på golvet. Jag ser den här, men jag orkar inte böja mig ner efter den just nu. Också i minusstorlek. Jag ska definitivt behålla mascaran också, för att jag har inte testat dem helt enkelt. Kul ändå. Jag hade kanske önskat något, något roligare. I'm so sorry. I 20 så är det deras borstrengöringsverktyg i rött. Skitgullig i och för sig. De här är så smidiga. Älskar att den är röd. Väldigt få julkalendrar är väldigt juliga, så det tycker jag är kul. Där är jag sen som du håller i, du kan också lägga den ner och tvätta penslar i. Och det är jättekul. Jättebra produkt. Super bra på alla sätt. Jag vill bara att man ska komma ihåg vad det är man betalar för kalendrar. 17,95. Ganska mycket utfyllnad. Men ni får höra min slutgiltiga recension i slutet. Vi går vidare till lucka nummer, var det 21? Det här är en parfym. Då är det väl La Nuit också i den här då. Ja, det är det. Parfymen är den då. Jag sprutar den direkt, för den här ska jag absolut ha kvar. Så vi, aha, det var ett lock. Mm. Luktar mycket, mycket godare än vad jag trodde. Alltså jag hade ingen bild av den här överhuvudtaget. Hör, nu kommer jag nysa, det vet man också om man har sprutat parfym. Jättegott, jag gillar en, åh gud, en väldigt söt parfym, men den här luktar gott. Jag får återkomma med någon typ av tankerecension om det senare. Sen kände jag direkt på nästa vad det är, och det är Beauty Blendern, och den älskar jag. Hoppas att den här är röd. Jag hoppas det nu, kom igen. Är du röd? Ja, vad glad jag blir. Här är min lilla, här är min lilla svamplåda, så har jag Kajas ordinarie svamp. Det här är inte samma. Jag säger inte att den här är dålig. Jag kan också säga det att när svampar är färgade så ändrar det materialet på dem. Det här är inte samma. Nu har jag noterat dock att jag har använt den här ganska mycket, det kan också påverka, men de har inte, okej, det här var ju väldigt snyggt. Den här kanske börjar ge upp, jag kanske måste testa den. Jag tycker att den här känns lite hårdare än vad Kaja har gjort, men den här har nog gjort sitt. Ser ni det när jag tryckte ihop den lite för hårt? Sorry. Med det sagt, jag älskar Kajas vanliga svamp, jag tycker att den är jättebra och jätterimligt prissatt. Så den tycker jag definitivt att ni ska kika på om ni ska handla från Kaja. Och jag älskar att den är röd, det gör mig jätteglad. Det jag skulle säga var, om färggrejen är att Beauty Blender och så, till och med de som säger att nej, men våra svampar är universella över de här och de här och de här, så är de inte det. Jag har testat dem så mycket, jag använder svamp varje dag, jag älskar svampar, kan inte leva utan svampar. Men jag tycker nog inte att det här är riktigt samma. Med det sagt, älskar färgen. Den är säkert inte dålig, den känns inte så kompakt. Sen har vi lucka nummer 23, gud, den där parfymen dödade mig. Oh. I lucka nummer 23 så har vi en full brow gel i clear. Den här har jag också i full storlek, den här är nog kanske full storlek. 2,5 gram kanske, men jag har i alla fall fullstorleken, den här är kanonbra. Ingenting superspeciellt, men kanonbra. Bra basic bryngelé liksom. Och i sista luckan så har vi i alla fall två saker. 24, yes yes. I lucka nummer 24, ja, setting sprayen måste det här vara. Ja! Okej, vi har fått That Dewy Look och That Extra Hydration. Jag har båda i fullstorlek, jag har deras andra mist också, 24 hour setten i ministorlek. Och det här är ändå stora storlekar, det här är
50 ml. Och de här är jättebra tycker jag. Det här är en av de bästa sakerna som Kaja har i sitt sortiment, tycker jag. Jag tycker att den här är magnifik. Så inte alls dåligt. Och det var kalendern. Jag kan säga rakt upp och ner, här och nu, det jag gillar mest med hela kalendern är necessären. Den känns bra, den känns dock ganska flimsig nu när den inte har några grejer i sig. Nu jag kommer ju fullspäcka den här med grejer såklart. Vad ska jag säga om kalendern? Det här är absolut ingen dålig kalender. Ni som har köpt kalendern, 1795 kronor, det är väldigt mycket pengar. Älskar ni Kaja så kommer ni inte ångra er. Jag som äger det mesta av Kaja ångrar mig inte, jag ångrar mig aldrig. Jag älskar att testa nya saker, älskar att öppna kalendrar. Men hade jag betalat 1795 kronor för den här för att ha i december, då hade jag nog blivit lite besviken. Det måste jag säga. De enda full size storlekarna förutom lite penslar är, jag vet inte riktigt vad de räknas som full storlek. Jag hade kanske räknat svampen, de tre pennorna, möjligtvis bryngelén. Det är allt tror jag. Typ pincett och sånt liksom. Det är ganska mycket, det är två, tre, fyra, fem luckor som jag skulle kalla rent ut sagt utfyllnad. Med det sagt så har jag öppnat väldigt, väldigt mycket dyrare kalendrar och väldigt, väldigt mycket billigare kalendrar. Det finns bra kalendrar och det finns dåliga kalendrar. Och de här kalendrarna, med Kaja inkluderad, har en sak gemensamt med alla. Och det är att den här kalendern köper man bara ett om man älskar Kaja och redan vet att man kommer tycka om grejerna. Eller två, man är jättesugen på att testa Kaja men inte ännu har gjort det. Och för mig som har testat det mesta och hade kanske hoppats på lite roligare saker, en ögonskugga kanske, en liten, en palett kanske, jag hade nog förväntat mig, jo jag hade nog ta med satan förväntat mig en full size ögonskuggspalett i alla fall. Kanske ett utav deras läppstift, inget läppglans. Behövde vi verkligen tre stycken eyeliners? Kunde vi inte ha fått ett läppglans, läppbalsamet, primer, vi har puder nu. I don't know. Vad tycker ni? Lämna en kommentar. Oavsett så tävlar jag ut den här nedanför. Glöm inte bort att delta i den tävlingen så gör ni mig superglad. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!